Men se då, de var ju människor och de var ju tvingade till det där. De måste ju ut, de liksom vi också. Att den kan man ju hata dem. Det är omöjligt det. Jag har varit på sjön på båtarna och dragit upp flaggen alla morgnar. Niin, tänään on tosiaan Puolustusvoimien lippujuhlapäivä ja meidän... Tänään minä en mene minnekään varsinaisesti juhlistamaan tätä päivää muuta kuin ajatuksissani. Se, minkä opin armeijassa, niin oli se, että miten hengitetään ammuttaessa. Jag var alltså i armén för ungefär 2 år sedan och jag var där i allt som allt 1 år. Jag var som båtförare och jag lärde mig om navigering och disciplin. Backa sväng höger, backa rakt, backa vänster, framåt sväng åt vänster. Mä olin siellä loppuajan viestiliikenne alikersanttina. Se, että mitä siellä sanomissa luki, niin sitä me ei tiedetä. Armeijassa ei oikeastaan oppinut mitään muuta kuin lintsaamaan. Että se lintsaamisen taidon siellä oppi erinomaisen hyvin. Ja... Jag kan ju inte säga att jag har någonsin haft svårt att sova, men inte hade man ju på det sättet den där. Man kunde kanske inte somna riktigt på för 15 minuter, men i armén så lärde man sig det nog att man somnade direkt när man hade chans till det. Och som sagt, till och med på den här traktorvagnen. Jag var med kanske så, då vi kokade.
Ni tyckte jag att det var så speciellt viktigt. Det tycker jag nu heller att det är viktigt. Vi behöver ingen armé, tycker jag nu heller. Och inte tyckte då heller att det behövs. Det var inte alls viktigt. Sotilaskotin sisaret ovat varusmiehiä varten täällä. Sitä varten me palvellaan vapaaehtoisella työllä kaikkia sotapalveluksessa olevia ja olemme vähän niin kuin luomassa heille kodinomaisia olosuhteita. Sotilaskodin päätuote on kaikkien poikien muistama munkki ja kahvi, mutta mehän myydään muutakin. Me myydään sotilaskodissa myös tämmöisiä tarvikkeita pojille, mitä he tarvitsevat, ja erilaisia muita tuotteita, mutta päätuote on tämä kahvi ja munkki. No det här yngre, jag är ju näst äldst här, men att det här, när yngre med de får inte upp det. Vad var det som hände? Nej, inte hände. Men att det är bara det att jag får inga flagglinan ner. Thank you.